mycket tråkigt schakt. Som lampan där inne på. Vilket tråkigt schakt. Det syns att den är tillbyggd. Men den kommer inte. Jo. Jag kan klicka. Hydrauljäkla. Den är seg. Ja, den är seg, jag gissar. Det här blir den igen. Mm. Som har hittat en kuk där förut. Så är det. Ja, jag är mitt i hissfilmandet. Jag håller på att filma hissar. Det är svårt att prata och filma hissar samtidigt. Och jag kan ju inte komma härifrån, för annars så kommer jag inte in igen. Men för ska vi skicka ut Säbe, men han vägrar. Ja, men han är på fel sida. Ja, men han är på väg. Mot Drottningholmsvägen. Vänta lite. Ni kommer inte. Det står ingen årtal, ingenting. Den heter H008479. Thank you.